Men då gick jag ut där och så plötsligt så var det en kom en fågel satt sig på en pinne alls intill. Fan, den var rätt stor va? Jag tänkte, vad är det för trast? Men en för liten trast va? Och så började han sjunga, så var det en trädlärka. Ah, oh, wow. Häftigt. Ja, och sen så tog jag Daniel och hämtade honom senare efter va? Och så gick vi tillbaka till samma ställe. Det var skitfint ställe, alltså det är naturreservat vid Genarp heter det. Ja, vackert. Ja, kul. De är ju här bara på morgonen. Ja, just det. Vi fick alltså 35 miljoner för att restaurera sjön Östern från EU. Men då reste sig bönderna och sa att pesten skulle komma och lanthandeln lägga ner och så vidare. Så det blev inget. Vi fick alltså skicka tillbaka kring 25 miljoner. Men ett av de resultaten var det här som de byggde i norr. Då kan vi ju ses på trondansen, får du se lite tranor också. Ja, du är uppe 4:30 skulle jag kunna tänka mig. Så då har vi någon timme där i varje fall. Ja. Jag pratade med Lars, ni hade hört den eller? Nej, vi har inte hört den. Jo, men du hade hört den. Nej, jag har inte hört den. Vem var det som hade hört den? Ja, när du frågade mig så var det så pass bara Engberg. Per Ackerholm. Engberg har haft den där nere vid Lappoglöv-parkeringen. Och sen pratade jag med Per Ackerholm. Han hade haft den vid Bjursjöarna, fast väldigt svagt och långt därifrån. Ja. Vi var ju ganska nära, men han var ju trög alltså. Han var ju inte så där, du vet. Han... Den höll på nog i 10 minuter, men det var liksom inte... Men hörde du den närmare eller långt? Ja, ganska närmare ändå. Ja. Jag var där i Engberg. Jag tror vi har varit uppe i Björnö. Jag har varit där minst 6 gånger i timmar. Ja. Charles Hansen har varit där lika många gånger. Och han sa ju det. Nej, det var ju Björnö. Det förstår jag också. Ja. Men det liksom, det var ingen himla ord. Däremot har vi haft Berghuven då. Berghuven var ju där. Den satt ju nedanför där. Han har kört varje gång vi har varit där. Så hade vi 2 sparvugglor och en gång hade vi 3 kattugglor. Oj då. Som körde. Ja, vi hade en trög kattugglar. Jag tycker inte det är så bra till kattugglar där uppe. Men... Nej, precis. Men som men, tycker men, jag är fel, det är ju inga byggnader i närheten du vet. Nej. Det är gärna skogen. Fan, vad fint. Nu ser du inte du där Kent Ove, vårat fina... Jämte där nu. Är det vi bakom kruken? Bakom träna där. Alltså där? Ja. Ja, så där är det. Så nära. Så har man koll där ute, vad det vi tyckte. Ja, det var ju bara det. Stativet skulle stå bättre. Det var därför vi ville ha en trätralle bara. Men sen drog de ju till och byggde ett torn. Ja, men jag känner Inge sedan länge va? Ja, och Inge är ju bra bättre. Fan, det är ju så snäll så.
Ja, jag förstår det lite lugnt, men snart är påsk, väntar du ensamt här eller är det påsk? Så. Ja, visst, men även förmiddagen här har varit helt galen. Det är först nu som det är. Ja. Det är mycket folk här alltså? Mm. Ja, absolut. Ja. Och då tänkte jag bara höra om du möjligt. Jag tänkte jag skulle ta en tur dit också. Ja. Men vart man bäst går in. För det är ganska stort område har jag sett. Ja. Så här kör du. Du kör till Lerdala och sen ner mot Sparresäte. Tar av mot Bjursjöarna. Vet du vad det är? Och sen håller du dig på den vägen som går förbi Bjursjöarna tills du kommer nästan till kommungränsen till Götene, 100 meter innan. Okay. Och där stod vi och hörde pärlugla, sparvugla och kattugla. Och ni tog alla tre på samma plats? Ja. Ja. Vad tror du det är för sent nu eller är de fortfarande aktiva? Nej, den här pärluglan har varit väldigt sådär sporadisk. Ja, okej. Okay. Men flera har hört den, så den finns ju där va. Så, men den är ju total nocturn då, eller nattlig, så det ska vara helt mörkt liksom. Ja. Sparvugglan i skymningen. Många har hört berguv där ute också. Ja, okej. Okay. Och så kattugglar då. Ja. Då kommer det vara väldigt folk. Mina vykort då? Har du sett vykort? Det? Ja, det har jag gjort. Ja. Till personalen. Jaha. Jag tyckte om dem. De bara får dem en gång. Så det är Gustav Koltovs uppstoppade fåglar här. Det står alltså tusentals i ett magasin här inne. Ja. Och så nu vill de göra någonting med dem. De står bara i magasinet annars. Så då var den här idén liksom att fågelskådare och så för dem. Så ja. Så vi har fyra fotografer som har frågat om vi kan ge bilder. Och det gjorde vi. Fick vi dem betalt också. Du vet, de här, det är alltså på aluminium. Kul bild där vi går. Med fem hattar. Fem hjärnar, ja. Du har en med två nu. 42? Wow! 42. Nej, vi kommer inte upp i fem idag. Kolla. Hur många har vi? Tre är men det är dubbelt då. Ja, alltså. 32 blir det då va? Ja. Men då hade du... Jag blir troll 33 blir det då. Ja. Var det då? Nej, det har skrivit det. Ja, det var, men det var på vägen. Ja, det skiter vi. Det tar vi med.
det här med min kompis från Skåne. Vi är uppvuxna i Skultorp. Skultorp? Ja, alltså, nej, civilisationens ursprung. All kulturs... och så vidare. Nej, det tror jag inte skit på. Vilken fall som helst. Han var 11 år, jag var 12 år. Ja. Då gick vi över Billingen själva till Fågelödden. Så vi... Ja, jag fattar inte. Det finns mycket garningar. Ja, och så blev vi fågeltornet längst upp där, första natten. Och så kom vi inte över vid Svartjön första natten? Ja, just det. Kanske tog två dagar. Ja, tre. Det var något låg, tror jag, i maj. Påsk. Ja. Och sen har inte jag sett honom ungefär sen där. Det här. Så 50 år, 50 år, 50 år senare gör vi ungefär samma grej. Ja, just det. Fast vi går inte över berget. Nej, vi är lite gråare, lite rundare. Ja. Är det dricks du där? Nej, det går till fågelklubbarna faktiskt. Okej. Så till klubbarna, det är inte så soft då? Ja, det 12 kronor går till soft, 8 kronor till fågelklubbarna. Ja, 4 till Skövde och 4 till Folkvind. Ja, det kan vi göra faktiskt. Jag säljer bara till Skövde då. Vi får se hur vi gör med det. Sen ska vi få vara med.